It's a release, I'm in Amsterdam. Hi. Hello. Marcus. Hi. Hello. Brother. Nice to meet you. Who's that? Nu ska vi checka kamerorna. Det är en väldigt intressant fotboll. Lär några par tricks. Tricks du? Ja, så några enkla tricks. Ja. Super. Uff. Hun jo syk òg. Tror du ikke hva du får? Come on! Jeg blir helt svimmel. Hei! Faen, altså! Thank you.